Hej, jag heter Hanif Azizi, har jobbat som polis här i Rinkeby i 11 år. Och idag är jag här tillsammans med en kollega, före detta kollega, Fredrik Kärrholm. Som förutom att han har varit polis så har han en master i kriminologi från Cambridge. Och dessutom, Fredrik, så är du författare till boken Gangstervåld. Vi får båda mycket frågor om kriminaliteten i allmänhet och utsatta områden i synnerhet. Så att vi tänkte lägga ut texten lite om det och gå runt lite här också samtidigt och visa området. Och i slutet av den här filmen ska vi träffa Ole Jörgen Persson som är politisk ordförande i stadsdelsnämnden här i Rinkeby-Kista. Rinkeby som är en av orterna i Järvaområdet byggdes i slutet av 60-talet, 69. Ja. Som en del av miljonprogramsområdet. Och det bor ungefär 16 000 människor här, i vart fall på pappret. Men inofficiellt så kanske det är 20 000. Precis, det finns ju i Sverige många personer som uppehåller sig illegalt och då framförallt i den här typen av så kallade utanförskapsområden. Mm. Man kan väl säga att det är en väldigt hög koncentration av personer från, som är från andra länder. Ja. Det är jättemånga som är härifrån som är från Somalia. Många är nu andra generationens invandrare om man kan uttrycka det. Annars så har det tidigare funnits väldigt många turkar och greker. Min mor är uppvuxen i Tensta här. Du ser. Och hennes, min mormor då, min mors mamma är från Finland. Ja. Så tidigare var det också mycket på 70-80-talet många från Finland som bodde här. Du vet att jag, när jag kom till Sverige första gången så flyttade jag med min familj också till Rinkeby. Mm. Och idag är området tyvärr mest känt för mycket av de brottsproblem som finns. Mm. Och där kan man ju på en gång konstatera när vi går här att de här brottsproblemen är ju inget som direkt är synligt när man är i området. Men det där beror ju också lite på vad det är för tid på dygnet. Så är det. Det är alltså, man kan väl generellt säga att på dagen så är det ju precis som vilken annan stadsdel som helst. Det är ju liksom det är ju människor som går till jobbet och handlar och barnen ut och leker och går till skolan. Kvällstid är väl då det är mer aktivitet kopplat till de olika typer av gängen som finns här. Ja. Det som kännetecknar det här området och förutom att det är många som bor här, nästan bara personer faktiskt med utländsk bakgrund och idag företrädesvis från Mellanöstern och Nordafrika, så är området präglat av en hög arbetslöshet, ett kulturellt utanförskap, skolorna, många fungerar relativt dåligt. Det är väldigt många niondeklassare som inte har behörighet till gymnasiet. Ja. Kan man inte säga att egentligen att brottsligheten blir en symptom på allt det andra bekymmer som finns här? Ja, precis. Och sen exakt hur orsakssambanden ser ut, det kan man diskutera. Och det finns inget entydigt vetenskapligt svar vad brottsligheten beror på. Men vi kan nog alla enas om att den omfattande migrationen och konsekvenserna av det är det som har lett fram till de här problemen. Mm. Oftast när man pratar om gäng så tänker man att det är fasta grupperingar. Men när jag började jobba som polis här så fick jag lära mig att det är löst sammansatta grupper som inte egentligen är 100% lojala mot varandra hela tiden, utan man kan byta konstellation. Ja. Och de som är inne i den här konflikten, de syns ju inte på samma sätt i vårt område, utan de håller sig undan. Och sen, så att det präglas av ett lugn på ytan, men sen så vet ju vi på rubriken att det sker mycket skjutningar. Precis, så att det som syns på ytan säger inte så mycket om vad som finns på djupet. I utsatta områden så är det väldigt vanligt att näringsidkare måste betala avgifter till kriminella för att få bedriva sin verksamhet. Och det är naturligtvis ingenting som man märker när man går så här en söndag eftermiddag och solen skiner. För det ligger i hela affärsidén då att den som blir utsatt för en utpressning ska betala och hålla tyst. Mm. Och hur de här kriminella har det här vålds- och skrämselkapitalet och kan bedriva den här utpressningen, det får även andra effekter i samhället. När det väl sker skottlossningar eller andra brott, det kan handla om rån och så vidare, så är det ofta att människor vågar inte vittna av väldigt goda skäl. Mm. Jag tänkte på, Fredrik, att det här som vi pratar om just nu som präglar just Rinkeby, det är ju inte bara Rinkeby det drabbas. Är det bra? Det är bra. Kul att se dig. Hej då. Hej.
Det här drabbar ju först och främst människor som bor i de här områdena. Mm. Det är de som drabbas främst. Och det där tycker jag, om man ska säga någonting om debatten, är väldigt tråkigt. För när man lyfter den här typen av problem, framförallt om man ser ut som jag gör, så har det ofta, åtminstone tidigare, blivit ett misstänkliggörande. Men det handlar i grunden om en omsorg för människorna som bor här. Men de här problemen spiller också över till andra områden. Mm. För att de här gängkriminella, de håller sig inte bara här. Utan de begår ju också brott och sprider otrygghet i övriga delar av samhället. Mm. Utan man brukar också tala om det som kallas en svans. Just det. Det är ju framförallt unga personer som kanske går i skolan, men börjar se upp till de som är lite äldre, ser de kriminella som en förebild och går deras ärenden. Det är inte ovanligt, i början så får man göra lite lättare ärenden, man får kanske hämta och lämna, bära på en väska och så. Men sakta börjar de här personerna glida in i den organiserade kriminaliteten. Och den delen upplever jag är minst lika relevant att diskutera, hur man ska kunna förhindra nyrekrytering. Mm. För om vi har problem med skjutningarna i vårt område, så är nyrekryteringen också ett jättestort problem. Ja. Det står alltså människor på kö för att komma in och bli liksom fullvärdiga medlemmar i de här grupperna. Och det är fasen inte helt lätt att stävja. Nej, och en del av det problemet brukar jag beskriva som att det finns en gangsterkultur. Som det finns vissa värderingar och ideal, alltså att det är tufft att vara gangster. Och sen är det också så att de här gängkriminella som är lite äldre, de visar också idag att brott lönar sig. För trots att de begår brott, trots att de i regel har blivit dömda för brott, så hänger de fortfarande runt omkring i området och uppbär en social status. Och de besudlar ju området och skapar en stämning som gör att allting påverkas av det. Så om man ska komma in lite på lösningar, så brukar jag argumentera för att vi behöver hårdare straff. Och ett syfte med det är att helt enkelt inkapacitera de här grovt kriminella som begår många brott. Jag har små förhoppningar om att man blir bättre av att sitta i fängelse. Det pekar datan på att så är sällan fallet. Men den som sitter i fängelse kan inte begå brott. Och just att man låser in de här äldre grovt kriminella, det har också en brottsförebyggande effekt. För det gör att de yngre, då försvinner de som förebilder för de yngre. Mm. Det är sant. Det jag brukar mötas av ibland när man argumenterar så brukar man säga att längre straff hjälper inte. Nej, och då menar man just att individen blir inte bättre av att sitta i fängelse. Och det är också så att korta straff, lite som vi har i Sverige, en form av mellanmjölksmodell, gör ju att du sitter en stund i fängelse. Många blir förhärdade av det. Mm. De kommer ut med en högre kriminell status. Så att ha för korta straff riskerar att bli kontraproduktivt. Det jag tror man ska ha, det är Satsa mycket förebyggande, med jobba med skolan, för det är det främsta politiska verktyget. Motverka den här gangsterkulturen. Se till att det finns andra förebilder för unga, andra ideal. Och sen då yngre personer som hamnar snett, då tror jag att de behöver omplaceras. Och inte till SIS-hem som idag. Utan det forskningen visar, det är att utbildade familjehemsföräldrar på en annan ort är det som fungerar. Och att de har ett stödjande team runt sig. Och att man helt enkelt helt kommer bort från den här världen. Och sen de som är lite äldre, då är det ofta tyvärr så, det är inte bara forskningen som visar, utan det är vår erfarenhet som poliser, att många går inte att förbättra. Nej. Tyvärr. Alltså de som är 19, 20, 21, det är en tråkig sanning att tugga i sig, men då handlar det bara om att tiden. Det är farliga personer och de måste låsas in för att skydda samhället. Tills de blir äldre, kommer ut, ingen vet längre vem de är, de har tappat alla kontakter. Jag träffar ju många gånger personer som är mycket äldre, som vi hade väldigt mycket att göra när de var mycket yngre. Nu är de runt 25, 26, 27 års åldern och säger, fan, jag hade rätt, om jag hade bara vetat bättre. De ångrar sig liksom hela deras, de har valt fel karriärsval. Sammanfattningsvis så finns det väldigt stora problem i de här områdena, men problembilden är ganska komplex. Och vissa problem kan öka samtidigt som andra problem minskar. Och det jag tycker är viktigt att ta med sig är att skottlossningar, antal döda i skottlossningar, det kan vi faktiskt minska samtidigt som problemen i övrigt består eller blir värre. Det korrelerar inte nödvändigtvis.
För att de här skjutningarna, det är ofta så att säga irrationella hämndspiraler. Mm, mm, mm. Alltså, det kan ju vara att man är den hämndaktion kan det vara mot en annan gäng, men det kan vara också en hämndaktion för att någon har gett sig på någon flickvän. Ja. Det är en del mord som vi vet, det är ju miss, alltså de har ju träffat fel person. Mm. Så det finns ju många av de här skottlossningarna som inte är helt genomtänkta. Nej. Så att det handlar inte bara om någon form av rationell ekonomisk konkurrens mellan gäng som då till exempel konkurrerar med narkotikamarknaden, utan det är helt bagatellartade dispyter. Det finns exempel på små skulder som inte har betalts, eller det är någon som uppfattas har gjort något närmande mot någons för detta tjej och så vidare. Trafikincidenter som urartar i konflikter. Och det här pekar också på att det finns ett kulturellt problem. Att det finns en bristande respekt för människolivets värde, en väldigt låg moral och en bristande självkontroll. Mm. Hur jobbar man med den delen? Och det är det jag tror skolan är ett viktigt verktyg. Mm. Av den enkla anledningen, om vi tänker politiskt, att dels så tillbringar barnen mycket tid i skolan, och dels så är skolan så att säga kontrollerad av det offentliga. Mm. Men sen så gör ju kommunen mycket andra insatser med fritidsgårdar och så vidare. Och många raljerar vid fritidsgårdar, men fyller man dem med ett bra innehåll, så tror jag att det kan hjälpa till. För att den här kulturen då, som jag menar är ett problem, den leder inte bara till det här grova våldet, utan jag har skrivit och vi har pratat mycket om det här antisociala dominansbeteendet. Så att det så att säga finns ett livskvalitetsproblem i det här också. Ibland när man pratar med personal på skolan och ungdomsgården och så säger de att de har lite svårt att konkurrera med de här snabba pengarna. Ja. Alltså det finns väldigt mycket snabba pengar att tjäna. Ja. Det är lätt att få man kan få 500 för ett litet uppdrag och så vidare. Och det är väldigt, väldigt svårt för personalen på ungdomsgården att kunna motivera ungdomarna att tänka långsiktigt. Mm. Sen så tänker jag på också att även om skolan och fritidsgårdarna finns där, så är de och de här värderingarna, de är på något sätt i minoritet. Den här gangsterkulturen, eller vad man ska säga, den här utanförskapsmentaliteten är så pass dominerande så att den är svårt att kunna tränga igenom. Mm. Och där behöver vi jobba med förebilder liksom, och försöka få in fler förebilder som kan visa en alternativ väg. Men det här är fan, alltså, det är jävligt komplexa frågor som vi försöker ge oss på. Så jag skulle säga att det finns ingen quick fix på det här, utan det är väldigt långsiktigt. Men det är inte tillräckligt heller med den politik och de åtgärder vi har idag och att skruva det, utan det behövs större omtag. Och en del av det är liksom, straff är jätteviktigt, inkapacitering är jätteviktigt, det förebyggande arbetet är jätteviktigt, men för att det också ska ha förutsättningar så tror jag också att vi behöver under överskådlig framtid egentligen en nollinvandring. För ett stort problem är att människor hela tiden flyttar in i de områdena och att det uppstår en social desorganisering. Mm. Man kan ju säga att områdena blir som en form av transitområde. Det kommer väldigt många nya hit. Mm. I bästa fall, om man lyckas, så flyttar man från området. Mm. Och området urholkas på friskfaktorer. Ja. Samtidigt så kan vi se att utifrån ett polisiärt perspektiv, men även lärare och socialsekreterare, så är det också en rotation av personal. Så det blir aldrig någon tryggt. Alltså det blir ingen konstant tillvaro av människor, både professionella och boende. Och att det här är ett sånt transitområde som du beskriver i den kriminologiska forskningen, det har varit känt i över 100 år, att den typen av områden genererar brottslighet och grov brottslighet. I kriminologisk forskning så kallas det zones in transitions. Jaha, du ser, det finns till och med forskning. Ja, jag är ändå, trots att det finns en allvarliga problem och en komplex problembild, så är jag positiv till att vi kan komma till rätta med det här. Men det krävs rätt politik och en genomtänkt politik. Och delvis att vi måste göra upp lite med hur vi jobbar och hur saker fungerar idag. En del kanske tycker att det är lite fult att man pratar om hårdare tag. Alltså att det här snacket att vi ska vara alltså inkapacitering, men att det ska bli konsekvenser. Det ses på något sätt som att det är fult, och att kanske att en del tänker att vi svenskar i Sverige är lite bättre och att vi kan jobba på ett annat sätt. Vad tänker du kring det? Alltså det handlar om en mentalitet som är lite arrogant, skulle jag säga,
i form av att man kan omhänderta genom att vara gullig och fin och tro på människor, så kommer man lösa alla de här problemen. Och jag tror det, den mentaliteten, det här omhändertagande perspektivet, jag tycker dels det är förelämpande mot människor som kommer framförallt utifrån från andra länder. Det är ju starka individer. De behöver man inte gulla med. Nej. Och många av de här unga personerna som växer upp med området och blir kriminella, det är väldigt kapabla unga människor. Så att jag tror att det behövs mer tough love. Man kan väl säga att det finns ju enorma sociala problem. Så är det. Och det finns jätteallvarliga problem med brottsligheten. Men med det sagt, så det är, vissa får det framställa som att det är ett pågående inbördeskrig i de områdena. Det är det inte. Nej. Och det finns många områden runt om i världen där läget är betydligt mycket värre. Ja. Men det betyder också att situationen här kan förvärras ytterligare. Så att ibland tycker jag debatten låter som att vi befinner oss på en nollpunkt och nu handlar allt bara om hur det ska bli bra igen. Men det kan också handla om hur vi ska se till att saker faktiskt inte blir, blir värre. Just det. Och där är väl vi positiva att det finns, vi tror att den här utvecklingen går att vända. Och vi är väl båda mer eller mindre övertygade om att det behövs kraftigt skärpta straff. Japp. Yep. Vi behöver inkapacitera de som är kriminella för att få bort den här kulturen. Och precis, och det finns ett stort problem med gangsterkultur. Och vi gör mycket bra i Sverige. Men det man gör för lite av, det är det som använder straffverktyget. Så där behöver vi en total översyn av straffrätten. Och vi behöver tänka mer på vad är det för kultur och vad är det för värderingar som unga anammar när de växer just det. Upp. Ja. Och sen lite mer om de här sociala bitarna är väl det som du ska tala lite med Olle Jürgen om nu. Ja. Olle. Olle, när vi pratar om kriminaliteten och grova våld och sådär, så brukar man alltid skylla så småningom allting på politikerna. Ja. Berätta mer, vad gör politiker, vad gör ni på stadsdelsnämnden? Alltså, utifrån de resurserna vi har och framförallt utifrån det mandatet vi har, så gör vi ju förbaskat mycket. Alltså. Vårt ansvar är ju huvudsak det förebyggande arbetet. Och det betyder att vi måste ha en bra socialtjänst. Vi måste ha en schysst verksamhet när det gäller fritidsverksamheter för ungdomar. Vi måste ha en skola som funkar. Det är inte stadsdelsnämndens ansvar, men det är kommunens ansvar. Vi kan bidra till en del uppfräschning av offentliga miljöer med belysning och med göra det tryggt och snyggt liksom, i närområdet. Utifrån du partipolitiskt moderat, om man ska titta tillbaka i backspegeln och vara lite självkritisk, vad kunde ni ha gjort bättre? Alltså, först så måste man ställa sig frågan, var det en bra idé att genom åratal ta emot väldigt många invandrare från olika delar utav världen? Utan att ha en genomtänkt plan för hur vi ska integrera dem i det svenska samhället. Och var det en bra idé att låta så många bosätta sig på ett och samma ställe utan att man hade någon liksom, konkret plan för hur det här ska fungera i praktiken när man väl är här? Svaret på den frågan måste ju vara nej. För det första så måste vi måste ha en migrationspolitik i det här landet som kraftigt och på lång sikt reducera antalet som kommer hit. Därför att vi kan ta vår del av liksom ansvaret för en trasig värld, men vi har det fulla ansvaret för människor som kommer hit. Just det. Och det märks ju väldigt tydligt för oss som arbetar lokalt. Och det här har ju inte, man kan inte säga att det här har varit en succé, man kan inte säga att det har funkat. Vi måste göra om i grunden mottagandet, vi måste göra om SFI. Se till att det blir obligatoriskt att gå där. Se till att det blir obligatoriskt att ta poäng så att säga i SFI-utbildningen. Och klarar du inte det så måste det också kopplas upp mot dina möjligheter att få bidrag från det offentliga. Just det. Det är det ena. Det andra tror jag som är jätteviktigt är att vi måste göra om hela socialtjänstlagen från grunden. Varför då? Därför att den är ju anpassad för en tid då samhällsproblemen såg helt annorlunda ut än vad de gör idag. Så vad ska, om den ska göras om, vad är det för någonting som behöver förändras då? Framförallt möjligheterna till att kräva motprestation för bidrag. Just det. Måste kraftigt förbättras. Mm. För det andra, kommunens tvångsmöjligheter för att omhänderta framförallt barn som antingen far illa eller som är på väg in i kriminalitet.
måste bli mycket, mycket starkare. Mm. Jag tänker att vi måste ha möjligheten exempelvis att skicka stökiga ungdomar iväg ett bra tag från den här stadsdelen. För det som ofta händer, det hade ju... Du har ju skrivit bok och andra har skrivit böcker om Järva och så har problemen här. Men bara det att man kunde ha LVU i hemmet exempelvis. Ja, jag har aldrig fattat den. Det var ju så... Mer korkat ska man ju leta länge efter. Det blev en fantastisk arena för kidsen att begå kriminalitet. Men göra det så att säga under skydd av det egna hemmet och ens föräldrar så att säga. Så kan vi inte ha det. Mm. Nu har vi stoppat det. I princip finns inte LVU-hemmet kvar på just stadsdelarna på Järva. Men att ha mycket kraftigare möjligheter för att gripa in tidigt, det tror jag är viktigt. Och en sista sak också. Gör om så att åtminstone de som är över 15 men under 18 och som är grovt kriminella, som begår liksom skjutningar eller hotar eller så, det ska inte vara socialtjänstens ansvar. Det måste rimligen vara kriminalvårdens ansvar. Just det. För det verkar socialtjänsten är ju oförmögen att kunna hantera dem så pass grovt kriminella personer eller personer i den kriminella banan. Ja. Olle, du ska ha stort tack att du ställer upp på det här och även jobbar för att förbättra samhället i vårt område, för att vi behöver fler som du. Så stort tack för att du var medverkande och ställde upp på det här samtalet med mig och Fredrik. Tack så du har. Det är klart att det går att lösa problemen, men då måste vi kunna först och främst prata ärligt om det. Ja. Det ska inte vara fult att kunna lägga kortet på bordet. Mm. För i slutändan, det var precis som du sa, det är framförallt de som bor i området som drabbas. Mm. Och det är ju, om man tänker sig för omsorg om dem, så borde man verkligen kunna vara helt öppen och transparent med att prata om de här frågorna. Mm.